Google My Business är ett kostnadsfritt verktyg som gör att du kan bestämma hur ditt lokala företag ska visas i alla Googles produkter, till exempel i Googles sökresultat och kartor. Eftersom 67,5% av alla sökningar görs via Google och 4 av 5 konsumenter använder sökmotorer som det främsta verktyget för att hitta information om företag, finns det alltså en anledning att optimera din närvaro i sökresultatet och få ett försprång eller komma ikapp dina konkurrenter. Att vara närvarande på Google My Business kan hjälpa dina kunder att hitta produkterna eller tjänsterna du säljer. Och de kan också kontakta dig och hitta din position med hjälp av Google My Business. Google My Business ökar dina möjligheter som företag utan att öka dina kostnader.